svenskarnas parti som har en marsch genom Stockholm idag på Stockholms staten. Men vi betyder fler antirasister här. Tidigare talare har ju förklarat en del om varför svenskarnas parti är nazister och inget annat. De kanske inte kallar sig nationalsocialistisk front längre. De kanske inte öppet säger att de stödjer Hitler, vilket de gjorde för barnen och låten. Men samtidigt de har pratat med människor, de säger öppet att de inte stödjer demokrati. De vill slänga ut alla. Maj 2013 var vattnet inte det element alla pratade om. Det var eld. Att några bilar brann i Stockholms förorter blev samma sak som att hela Sverige höll på att förvandlas till aska. Politiska partier från höger till vänster, ledarskribenter, kulturjournalister och andra proffstyckare delade denna ängslan. Sverigedemokraterna tog som vanligt det hela ett steg längre. De menade att de brinnande bilarna inte var något mindre än ett försök till en statskupp. Deras kriminalpolitiska talesman Kent Ekeroth kallade Husbys befolkning för slödder och SDUs ordförande Gustav Kasselstrand krävde att militären skulle ingripa mot ungdomarna. Högern och högerextrema hade sina svar på varför bilarna brann. Det berodde på det ointegrerbara, det vill säga invandrare. Det vill säga muslimerna. Kravallernas verkliga orsaker, utförsäljningar av allmännyttan, stängda vårdcentraler och ungdomsgårdar. Den strukturella rasismen, fattigdom och det faktum att klassklyftor ständigt ökar var mindre intressant. Den mediala förvirringen och retoriska hetsen för att förklara vad som pågick skapade ett utrymme för rasister att inta gatorna. Rasister bildade mobbar som kammade igenom stadsdelar på jakt efter offren. De slog en hammare i huvudet på en ensam person framför Aftonbladets kameror i Husby. De sprang i kappen 15-åring på kryckor och slog en flaska i huvudet på honom i Tumba. Sjukvårdspersonal vittnade om många liknande händelser i maj 2013. Vilka bestod det här medborgargardet? Thank you.
rasister på våra gator. Inga rasister på våra gator. Inga rasister på våra gator.
lämna mot nästa korsning. Men där är gränsen. Så, nu på en gång. 15 meter. Mot nästa korsning, tack. Det är där stället. Kom igen, nästa korsning. Tack. Ha ha.